ÖSK-TV presenteras i samarbete med Endit, enkel IT. 5-1 mot Elfsborg, hur skulle du sammanfatta den här matchen? Ja, det är svårt. Nej, men jag tycker vi har en riktigt bra match. Några dippar i slutet av första och i början av andra. Men annars tycker jag det var en riktigt bra match och vinner välförtjänt. Du fortsätter stänka in mål. Berätta om dem. Ja, först är vägspel med Sobralense. Han hittar en bra boll i djupet till mig och ser att deras målvakt står lite fel. Så placerar jag in den med vänstran och andra är väl en snabb omställning, tror jag. Jag vet inte om jag fick passningen av, om det var Sobralense eller om det var Kalle. Men tog med den in i straffområdet och fick på en bra träff upp i första krysset. Bra träff bara? Nej, men det är som jag säger, man behöver inte tänka så mycket nu, utan det är... Det rullar på. Då går bollarna in också. Det känns jäkligt fint. Är det så att det känns i kroppen att du kan skjuta på nästan vad som helst och det blir mål? Jag vet inte vad man ska säga. Nej, men det är klart. Får man lägena så har man ju nu självförtroendet och man vet att det har gått bra. Det studsar med lite. Och jag har ett bra skott, så då måste man göra det. Och det ger resultat. Och det visar många idag, tycker jag. 5-1 mot ett lag som Elfsborg. Det är ändå bevis på någonting. Vad skulle det kunna vara? Ja, det vi har jobbat på här nu efter sommaren sitter riktigt bra. Vi har gjort många bra matcher här, AIK hemma. Och vi kan skaka alla lagen, tycker vi. Vi vet att vi är så pass skickliga, framförallt hemma. Och det har vi visat många matcher, men idag är det väl ett riktigt överkörning nästan. Så det är bara roligt nu. Vad är det som gör att vi kör över Elfsborg idag? Vi jobbar stenhårt för varandra, vi både offensivt och defensivt, tycker jag. Vi kämpar och vi sliter och vi viker inte ner oss. Och, men av de som kommer in som inte har spelat så mycket på slutet här, kommer in och gör det fantastiskt. Och det känns som alla är i bra form. Liksom, vi har riktigt bra träningar med konkurrenssituationen som vi har. Och de som kommer in visar det att de vill vara med och spela. Så det blir tufft framöver för tränarna att ta ut en elva. Hur många mål är du efter Crespo? Ett, tror jag det. Jo, ett. Så det är klart, man får jaga honom lite, så kan han springa lite mer också och göra några till. Så det kan väl bli en liten tävling, så får vi se. Så länge vi tar 3 poängarna så är det viktigaste. Men det är klart, det är alltid kul att göra mål.